då. Välkomna allesammans till Paddis och Handelskammarens och Kvällspostens gemensamma arrangemang Almebaren, som också sänds på Facebook, i olika kanaler på Facebook. Så välkomna ni som också tittar där. Almebaren är ju Handelskammarens och Kvällspostens gemensamma politiksatsning. Vi vill försöka förnya mötet mellan näringsliv och medborgarpolitik och journalistik, och Almebaren är ett försök att göra det. Nu är det EU-val. Det är Almebarens andra EU-val, och vi har valt ett litet annat upplägg den här gången. Så vi kommer köra debatt och diskussion, och vi har fyra stycken partier som inleder. Det är Socialdemokraterna, det är Miljöpartiet, det är Kristdemokraterna och det är Liberalerna. Och ni kommer alldeles strax att bli bekanta med dem lite närmare. Och jag tänkte inte säga så mycket mer än så, utan vi kör på direkt. Vi återkommer också imorgon med del två i detta. Och därmed så vill jag lämna över ordet till Maria från Kvällsposten. Tack så mycket. Jag heter Maria Rydhagen och representerar Kvällsposten i den här debatten. Jag ska lämna direkt över till själva debattörerna, men jag vill bara säga att jag är väldigt imponerad av den här live-känslan, att det är så otroligt coolt faktiskt att träffas i verkligheten. Så att jag vill uppmana alla att planera frågor och ställa frågor, för publikfrågan är ju jätteviktig i det här arrangemanget. Men då är det dags att presentera våra programledare ikväll. Det är Chabba Bene Perlenberg som är Kvällspostens fristående politiska skribent. Och Elisabeth Lindbäck som är nyhetsreporter. Välkomna.
Tack för det. God afton allihopa. Varmt välkomna ska ni vara till Almebaren. Som sagt, jag är taggad. Är du taggad? Absolut. Ja, vad fint, bra. Ni kan ju också givetvis tagga oss på Twitter, att Almebaren, och ni får ta hur mycket bilder och livesända som helst, givetvis. Om ni inte har känt valtemperaturen ökar, så hoppas jag att ni gör det ikväll. Känner du av valtemperaturen, Elisabeth? Ja, men det tycker jag. Ja, bra. Innan vi berättar om upplägg och deltagare, så tänkte vi göra en snabb marknadsundersökning här. Vi samarbetar ju faktiskt med Handelskammaren. Hur många har förtidsröstat här inne? Hand upp. Ja, det var kanske en fjärdedel-ish. Hur många har fortfarande inte bestämt sig för vad ni ska rösta på? Ja, ja. Och med oss ikväll har vi följande debattörer. Ja, vi har David Lega från KD. Vi har Märta Stenevi från MP. Vi har Allan Widman från L. Och vi har Helene Fritsson från S. Jag har också slagit vad med Elisabeth här att hon inte ska säga Folkpartiet någon gång under kväll. Vi får se hur det går. 50 spänn skulle kosta 50 spänn i urnan. Yes. Och vi har ett inte fullt så komplicerat upplägg, men det är ändå lika bra att dra det. Ja. Alla kandidaterna får 5 minuter på sig ungefär för ett brandtal först. Sedan kör vi debattdueller och de kommer att lottas. Så det gör vi sedan. Alldeles strax. Ja. Och sen avslutar detta med publikfrågor. Och då måste ni vara laddade, givetvis. Och vi tänkte göra som så här att vi har ju förberett den här lilla grejen här med 4 namn. Och vi kommer att dra de namnen nu för att skapa debattlagen. Så det kan ju faktiskt vara som så att det är två borgerliga politiker som möter varandra. En var från det röd-gröna läget. Men så kan det bli i politikens värld ibland. Och då drar vi första namnet kanske. Ja. Ja. Första är David Lega som ska möta Märta Stenevi. KD mot Miljöpartiet alltså. Och då kan vi väl möjligen summera att andra laget kommer att bestå av Allan Widman och Helene Fritsson. Socialdemokraterna mot Liberalerna alltså. Såvida vi inte har... Nej, det har vi inte. Ja, exakt. Och då gör vi nog som så, tror jag, att vi kommer köra appeller nu också. Ja, men vi precis. Kör faktiskt David allra sist. Ja. Ja. Du kanske kan börja med Märta. Då börjar vi med Märta. Fortsätter med Allan, därefter Helene och avslutningsvis David Lega. Och brandtal skulle det bli nu, va? Ja. Utmärkt. För cirka 5 minuter. Ja, det är fint. Märta, välkommen upp. Ni blev en partisekreterare också. En applåd för det. Tack så mycket. Oh, alla dina pappa här också. Nej, jag kan inte det. Nej. Ja, hej. Jag kan ju börja med att hälsa från vårt toppnamn Alice Bah Kuhnke som skulle ha varit här men som blev beordrad av mig att stanna hemma i Stockholm. Det är sådana befogenheter man får ta sig när man har blivit partisekreterare. Att säga till toppkandidater att de måste sova lite mellan varven ibland också. Så ni får nöja med mig. Och jag tänker berätta för er att vi har 2 stora ödesfrågor i det här valet. Det ena är klimatfrågan och det andra är demokratin. Och båda är under hot. På söndag och dagarna fram till söndag så kommer hela Europa att rösta kring de här frågorna. Vi har sett en framväxt av högerextrema partier, av auktoritära partier under lång tid. Men vi ser också en motkraft växa fram. I hela Europa så växer en grön rörelse fram som svar på detta. En grön rörelse som drivs av barn och ungas engagemang. Miljontals barn och unga engagemang som tar strid nu för en hållbar framtid och för att vår generation inte ska fortsätta använda deras resurser för vår välfärd utan bygga ett samhälle som sparar på resurserna också för våra barns framtid.
För att möta de här hoten så har vi ett antal förslag som vi går till val på. Jag ska nämna några av de här nu i mitt brandtal. Vi måste sänka utsläppen i EU. Och för att göra det så behöver vi en utsläppsbudget som är tvingande. Hittills har vi arbetat med mål. De målen som EU har satt, de räcker inte. De är inte skarpa nog. Vi vill skärpa målen också, gärna till 70% till 2030 och nollutsläpp redan till 2040. Men om de här målen ska gå att uppfylla så måste vi börja arbeta med en tvingande utsläppsbudget. Därför att det vi vet det är om klimatet det är att atmosfären fungerar ungefär som en sopsäck. Det vi släpper ut i den sopsäcken det stannar där. För varje år som vi inte får ner utsläppen så innebär det att de som kommer efter oss måste sänka utsläppen i allt snabbare takt. Vi hade haft en helt annan situation om vi hade börjat för 30 år sedan, men nu är det vårt ansvar att se till att inte våra barn och barnbarn måste drastiskt minska sina utsläpp i en takt som inte funkar. Så nu är det på allvar. Vi vill införa sanktioner mot de som inte upprätthåller de demokratiska överenskommelser som EU har slagit fast. Det måste börja kännas att bryta mot våra demokratiska grundprinciper i EU. Och sen ska jag nämna ett sista förslag som blev väldigt aktualiserat den här senaste dygnen. Och det är en MeToo-lag för hela Europa. Med alltså kravet på att arbetsgivare tar sitt ansvar för att inte medarbetare ska kunna bli utsatta för sexuella trakasserier på arbetsplatserna. Vi har sett med förfäran har jag följt rapporteringen det sista dygnet om hur ett sverigedemokratiskt toppnamn får lov att stå i tv och berätta stolt om hur han har bett om ursäkt för vad som faktiskt är ett grovt sexualbrott. Och få detta benämnt som ett olämpligt beteende utan att någon reagerar. Det här är en slippery slope som innebär inskränkta rättigheter för kvinnor på ett sätt som jag inte trodde att min generation skulle behöva ta strid för igen. Det får vara stopp nu. Inga fler inskränkningar av kvinnorätter. Inga fler länder som går fram med inskränkningar i abortlagstiftningen. Och ingen mer acceptans för sexuella övergrepp från män som tycker att det är olämpligt beteende att begå grova sexualbrott och dessutom kan stå i tv och nästan vara stolta över det. EU behöver ta det ansvaret. EU behöver bli skarpare, införa sanktioner mot de länder som inte följer de här grundläggande principerna som EU bygger på. Klimat, demokrati, mänskliga rättigheter, detta går vi till val på. Vi vill gärna ha er gröna röst för att kunna driva de här sakerna i EU-parlamentet. Tack så mycket. Det var jag. Ja, utmärkt. Ja, Allan Widman heter jag och det här skulle vara ett brandtal och det finns sannoliken skäl att brinna för den europeiska unionen. Den har levererat den längsta perioden av fred i Europas historia. Den utgör sammantaget det största sammanhängande geografiska området av demokratier i hela världen. Och medlemmarna har byggt upp sitt välstånd kring den inre marknaden. Sverige tillhör de riktigt stora vinnarna i det. Flera av oss kommer ikväll att ta upp de avgörande frågorna för vår tid. Det handlar om gränsöverskridande organiserad brottslighet. Det handlar om terrorism. Det handlar om miljö. Det handlar om klimat. Det handlar om säkerhet. Och det som förenar alla de här frågorna det är att inget enskilt medlemsland kan lösa dem på egen hand. Det är bara genom samarbete som vi kommer framåt. Och lyckas vi inte nå överenskommelse, lyckas vi inte nå fram till ett samarbete, då kommer de här problemen inte att lösas överhuvudtaget. Det finns en hel del politiker och politiska partier i Europa och även i Sverige som vill att man ska lämna unionen. Det finns andra partier som tycker att vi ska ta det lite lugnt i backarna eller mera lagom. Och jag frågar de
på debatt efter debatt. Vad är det som EU gör fel? Vad är det som ska återföras och bli mer effektiv på nationalstatsnivån? Jag upplever att de här partierna fortfarande är oss svaret skyldiga. Jag har som riksdagsledamot arbetat med försvar och säkerhet i 17 år. Och det är också min uppfattning att den europeiska unionen kommer få en större betydelse för säkerheten i vårt närområde framöver. Vi har NATO som har gott om militära resurser och är väl samövade. Det är den hårda säkerheten. Men det finns också en mjuk säkerhet som består av politik, ekonomi, sanktioner, regelstyrning, teknik. Och på det området så är det faktiskt EU som har musklerna. Låt mig bara ge ett exempel. Just nu bygger Ryssland en gasledning, ännu en gasledning från Finska viken ner till Greifswald i Tyskland. För lite mer än en månad sedan bestämde ministerrådet att hela den gasledningen ska omfattas av EUs regelverk. Det innebär insyn. Det innebär att man kan ställa krav på försörjningssäkerhet. Det innebär att man kan ge tredje man tillgång till den här gasledningen. Och tro mig, alla de sakerna är riktigt dåliga nyheter för Moskva. Säkerheten är hotad och som enskilda länder kan vi inte möta de utmaningarna. Vi måste arbeta tillsammans. Ensam är inte stark, ensam är bara ensam. Riktigt roligt att få komma till Malmö idag. Jag är ju Socialdemokraternas första namn till Europaparlamentsvalet. Och det innebär att jag reser väldigt mycket i hela Sverige. Men som ni hör är jag ju skånska. Och det är här jag känner att jag faktiskt kommer hem. Vi socialdemokrater, vi har varit tydliga inför det här Europaparlamentsvalet. Att vi tänker i varje del ta fighten mot de högerextrema partierna och grupperna i Europa. Vi läser om dem, vi hör om dem, jag har mött dem. Jag har mött dem i mina förhandlingar som minister i ministerrådet i Bryssel. Jag vet att de menar varenda ord de säger. Det finns ett skäl att de inte vill ha en gemensam asylpaket i EU. Det finns ett skäl att de alltid ger sig på kvinnors rättigheter. De ger sig på hbtq-personers rättigheter. De ger sig på domstolarna. De försöker styra akademin och lärosätena. Och inte minst det fria ordet. Man jagar journalister som skriver om dem. Det är inte ett sånt Europa jag vill se. Jag vill se ett Europa med mer samarbete och samverkan, inte ett Europa i sammanbrott. Och det viktigaste är ju då att vi har en politik för att komma bort från grogrunden till högerextremism. För oss socialdemokrater så handlar det om jobben, det handlar om klimatet och det handlar om att vi tillsammans har regler för att människor ska känna sig säkra och trygga i Europa. När det gäller jobben, då vill vi se fler jobb i EU. Vet ni vad? Var tredje kvinna i EU är utan arbete. Var tredje kvinna i EU har inte egen försörjning. Och det är faktiskt inte okej. Och det finns en enorm tillväxt i om vi tillsammans kan också driva klimatutmaningen. För kan vi få till stånd en grön tillväxt där fler kvinnor kommer i arbete, där vi tillsammans står upp för jobben och de sociala rättigheterna i hela Europa, ja men då bygger vi ett starkare Europa. Ett sånt exempel där våra socialdemokrater har varit framgångsrika, det är ju att vi har fått igenom att svenska kollektivavtal ska gälla i Sverige när utländsk arbetskraft arbetar här. Det är den svenska modellen som vi tar med oss och som vi driver hårt. Den har tjänat Sverige väldigt väl. Vi har Europas högsta sysselsättningsgrad i Sverige. Och av våra 5 miljoner, drygt 5 miljoner som arbetar i Sverige idag, så är det faktiskt 1 miljon som har utländsk härkomst. Så att det är väldigt viktigt att vi ser att vi ska ha ett Europa som håller samman. Så vi kommer att driva
jämlikhetsfrågor, jämställdhetsfrågor. Jag håller med Märta. Det finns ett parti i Europa från Sverige som har röstat mot ett regelverk för sexuella trakasserier på arbetsplatsen. Det är samma parti som skulle behöva det regelverket mer än någon annan i dessa dagar. Och jag vill vara tydlig, jag har uttalat mig hela dagen. Jag vill vara tydlig, det är vidrigt. Vi ska inte skicka politiker till Europaparlamentet som inte kan hålla fingrarna borta från kvinnors bröst. Det är nog nu. Jag tar med mig till Europa mer samarbete, mer samverkan och där jag vill lyfta upp medborgarna och människorna. Min bakgrund är kommunalråd och statsråd och då jobbar man för medborgarnas uppdrag. Så ett starkt Europa behöver Sverige och vi behöver Europa. Tack för möjligheten att inleda. Nej, jag låg vakta kanten. Jag är ju handikappad nog någonstans också. Nej. Sådär då. Hörs det där? Det är inte, David Lega heter jag. Jag är andra namn på Kristdemokraternas lista till EU-valet. Och det är ju faktiskt inte helt lätt att hålla ett brandtal när man har det fjärde brandtalet i rad i en lokal utan syre. Men jag ska försöka göra mitt bästa. Och någonstans känner jag då måste man ju förklara varför man brinner. Och då kopplar jag det här brandtalet till mig själv och varför jag brinner för det här valet och varför det är viktigt. Och snabbt då kan jag göra det utifrån fyra olika perspektiv. Det första är min personlighet som identitet som funktionshindrad, för det är en stor del av mig. Och här ser man, alltså jag såg redan tidigt 80-tal såg jag filmer på Aktuellt och Rapport på den tiden från institutioner för funktionsnedsatta barn i Bulgarien och Rumänien. Och tittar vi idag så ser det precis likadant ut. Jag såg inslag från Nordmakedonien bara för någon månad sedan där personer med funktionsnedsättningar ligger fastfjättrade i sängar på institutioner. Maten serveras i träskålar på golvet. Det var ett fruktansvärt reportage och man fick liksom lägga undan det för att kunna komma igenom det. Och här har EU ett enormt ansvar men också en enorm möjlighet att faktiskt ställa krav på kandidatländer och på medlemsländer att neka stöd och neka medlemskap om man inte tillförsäkrar alla sina medborgare grundläggande mänskliga rättigheter och inte bara vissa. Det är en av anledningarna till att jag står här idag. Den andra kan vi ta. Min pappa kom som polsk-judisk flykting 1968 till Sölvesborg. Jag räds den ökade antisemitismen vi ser i samhället idag som är fruktansvärd. Inte minst här i Malmö. Men Malmö är ett symptom på problemet som har varit. Det är inte där problemet ligger. Problemet ligger att vi måste ta ett större avståndstagande mot främlingsfientlighet över hela Europa. Och det gör vi tillsammans. Och det måste vi göra tillsammans med inte minst regeringen som behöver steppa upp rejält i de här frågorna. Det tredje. Näringslivet. Jag har drivit företag i 10 år innan jag blev politiker. Det är klart att man ser ett behov av en ökad inre marknad, fri rörlighet. Hur faktiskt det underlättar för människor att få jobb. När fler människor har jobb, då blir det fler som betalar skatt och då har vi råd med vård, skola och omsorg. Så enkelt är det ibland. Och det fjärde, att jag är politiker. Jag har varit kommunalråd i Göteborg nu i 8,5 år. Och på samma gång som det har varit det roligaste jag har gjort så känner man också nästan en viss hopplöshet för man kan inte göra något åt allt det där man vill göra åt. Vi ser personer som sitter utanför våra butiker med en kopp i handen och väljer det livet ibland därför att det är bättre än vad det är hemma. Vi måste ställa oss den frågan. Om man väljer det, hur illa är det inte hemma då? Det löser vi inte i Sverige, det löser vi inte i Göteborg, det löser vi på EU-nivå. Genom att ställa krav på Rumänien, ta hand om era egna medborgare, annars håller vi inne pengarna från strukturfonderna. De här fyra sakerna plus vår tids allra största utmaning, klimathotet, är det som driver mig och det är därför jag jättegärna vill representera er i parlamentet. Tack så mycket.
Sorry. Ska vi sätta Märta på den sidan? Och så ska vi... Absolut, vi ska hämta ditt vattenglas också. Ja, okej. Har du det? Då får Märta också ett vattenglas. Sådär. Och, ja, men då stannar jag väl här på denna sidan då. Jättebra, så får du låna min mic sen när du ska debattera med David. Vi flyttar på den också. Ja, det är många som har pratat om det här valet som ett ödesval. Är det ett ödesval, Märta? Ja, det är ett ödesval. Det är ett ödesval som jag sa tidigare, nu ska jag inte upprepa hela mitt brandtal, men det är ett ödesval därför att vi har ett stort hot mot demokratin i Europa, i väldigt många stater, mot mänskliga rättigheter, mot rätten att söka skydd undan krig och förföljelse, men också den enormt stora, allt överskuggande frågan om klimatet. Och klimatfrågan är den största orättvisan som vi har att hantera idag. Det är ingen som drabbas av någonting annat drabbas så hårt av klimatförändringarna. De som drabbas hårdast av klimatförändringarna är också de som har orsakat den minst. De som är yngst, de som är fattigast, de som är mest utsatta är de som kommer att ta den tuffaste smällen av klimatförändringarna. Och de har inte orsakat den. Så att det här är verkligen ett ödesval att stoppa den utveckling som vi ser på inom både klimathotet och demokratihotet. På vilket sätt tycker du att det är ett ödesval? Jag tycker nog att ordet ödesval är överanvänt. Jag tror alla val jag har varit med har kallats för ödesval. Oftast har politiker som själva deltar i valet. Men jag tror någonstans att det är ett väldigt viktigt val, givetvis. Inte minst utifrån det du sa med klimathotet, de bitarna vi pratade om innan. Men också att vi ser att EU utmanas i sin grund. Vi utmanas från både höger- och vänsterpartier som egentligen vill att vi ska lämna unionen. Och det tror jag är katastrofalt. Vi ser Brexit, vi ser Ungern, Polen, Rumänien. Och på andra sidan ser vi faktiskt partier som Liberalerna och Macron som ser EU som den messianska lösningen på alla våra bekymmer och problem. Och det tror jag egentligen är minst lika illa. En stor del av valdebatten har ju handlat om situationen i Ungern och Polen och till viss del Tjeckien. Varför har det här blivit en sådan stor fråga i valet? Hur det är i andra länder? Ja, men hela EU-projektet går ju ut just på samarbete och EU vilar på en demokratisk grund. När vi ser hur vi ställer också väldigt höga krav på de länder som söker medlemskap i Europa. Men vad vi ser nu det är ju hur man efter att ha släppts in i Europa börjar backa på det som var en förutsättning för att faktiskt gå med i gemenskapen. Och därför blir ju det här en väldigt stor diskussion. När vi får inskränkta mänskliga rättigheter i en rad länder på en nivå som man, ska jag ärligt säga, när jag röstade första gången, vilket var valet just om Sveriges EU-inträde, så kunde jag ju inte i min vildaste fantasi tro att jag vid dryga 40 års ålder skulle behöva ta strid igen för basala kvinnorättsfrågor som aborträtt. Så att här är ju en utveckling som har skett demokratiskt i Europa som går emot all vett och sans och all progressivitet och utveckling som vi har sett det sista halvseklet. Därför tror jag att det handlar om det, därför att vi har ett gemensamt ansvar. Vi har kvinnor i Sverige som vi värnar rättigheterna för här, men vi har också systrar i resten av Europa vars rättigheter vi måste ta fighten för också. Och vi har människor som är oerhört utsatta i andra länder som vi behöver ta striden för. Och det gör vi på ett mycket effektivare sätt via de strukturer som finns i EU, via de sanktioner som vi kan införa, de medel vi kan hålla inne genom de gemensamma lagstiftning och direktiv som vi kan sätta för att få en gemensam miniminivå på mänskliga rättigheter i Europa. För det håller på att urholkas idag och det är ett oerhört stort hot mot den fred som EU har lyckats bevara under så lång tid.
Det är väl lite snarare tvärtom, att vi håller på att skapa gemensamma regelverk på saker som vi faktiskt inte ska skapa gemensamma regelverk på. När unionen går in och börjar kvotera om föräldraförsäkringen, så anser jag att EU satsar på fel saker. Att man arbetar med fel saker istället för att arbeta vidare med det vi kan göra bra gemensamt. Vi ska inte bli ett land, vi ska inte bli ens federal union, en federal stat. Vi ska snarare bli en familj av länder, och det tror jag är en väldigt viktig skillnad. Däremot, som svar på din fråga, varför vi engagerar så mycket med andra länder, därför att vi räds den ökade nationalismen som vi ser i forna Östeuropa idag. Vi räds de tendenserna som sker i Italien, och jag tror det är oerhört viktigt att vi är vaksamma också diskuterar det, så att vi inte hamnar där här. Men det förslag som ligger handlar inte om att EU ska gå in och kvotera, utan det handlar om att sätta just en miniminivå för att vi ska säkerställa att kvinnor har en grundläggande bas för jämställdhet i hela Europa. Det som exempel som Helene nämnde tidigare, att vi har en tredjedel av kvinnorna i Europa är utan egen försörjning. En kvinna utan egen försörjning kan inte skilja sig, kan inte lämna ett destruktivt förhållande, kan inte försörja sina barn på egen hand. Att ha ett arbete, ha möjlighet att arbeta, möjlighet att försörja sig är en grundläggande rättighet som kvinnor måste omfattas av i hela Europa om vi faktiskt ska ha ett jämställt och fungerande samhälle. Problemet är lite när rättigheter blir tvingande lagstiftning på andra saker, och EU har redan lagstiftat om 2 månaders skillnad vad det gäller föräldraförsäkringen till en av respektive mamma eller pappa. Det kunde gått riktigt illa. Det var uppe ett förslag som kallades för Working Mom Directive, där man faktiskt fattade beslut om, som tur var, att inte tvinga nyblivna mammor att förbjuda dem från att jobba. Nu blev jag otydlig där, jag säger det en gång till. Vad man gjorde var att man hade upp ett förslag som skulle förbjuda nyblivna mammor att arbeta under 4 månader från när de fått barn. Det är sånt EU inte ska lägga sig i. Som tur var full det förslaget, men att det ens är uppe i en katastrof. Och här är ju en oerhört tydlig skillnad mellan Kristdemokraterna och Miljöpartiet, kan man säga. Därför att beskriva rätten för pappor att vara hemma 2 månader med ett nyfött barn som en katastrof, det kan jag tycka är, säger egentligen allt. För det här handlar i grund och botten, vi vet vad rätten till en föräldraförsäkring gör, vi vet vad möjligheten att dela på föräldraskapet gör för möjligheterna att kvinnor kommer i arbete och för en jämställd arbetsmarknad. Och att beskriva det som någonting annat än en framgång säger nog allt om skillnaden mellan våra partier. Jag tror att det är oerhört viktigt att se att det inte är besluten vi fattar idag, antal månader vi fattar idag, som är problemet. Problemet är att vi lyfter upp en fråga till Europanivå som inte har där att göra. Vad gör vi den dagen EU svänger och fattar beslut som vi inte håller med om här? Det är det handlar om. Då måste man titta lite längre än till antal månader. Och nu går vi vidare i debatten. Vi kanske kan hålla kvar lite vid den sociala pelaren då, som ni är inne på. Kan den sociala pelaren hota den svenska självbestämmanderätten? David? Ja, det tror jag absolut. Om vi tittar på möjligheterna eller riskerna då, som jag kallar det, för utveckling av den sociala pelaren, och tittar på funktionshinderområdet exempelvis, där vi ser det är väl jättebra att vi har lagstiftning vad gäller tillgänglighet och så vidare, det fysiska. Men jag är oerhört rädd för att det inte kommer att stanna där. Jag är oerhört rädd för att vi ska börja hitta en gemensam värdig nivå för ett värdigt liv för personer i behov av hjälp. Och då besluta det tillsammans med politiker i Rumänien, i Ungern, som har helt andra kriterier för vad som är värdigt och rimligt liv än vad vi har i Sverige. LSS är redan otroligt misskött av regeringen där ni sitter. Och att dessutom lägga de frågorna, funktionshinderfrågor och så vidare, i handen på europeiska politiker, det tror jag är helt fel väg att gå. Och jag känner inte samma oro för den sociala pelaren som David gör. Och det beror också inte minst på att vår ingång i de här frågorna har hela tiden varit att vi vill inte ha tvingande överstatlighet som sätter en högsta nivå, däremot en basnivå. Det gäller både i miljöfrågor och i sociala frågor. Man sätter en miniminivå, en bas, och sen gäller det att vara väldigt noga i hur det formuleras så att vi alltid har möjlighet att gå längre, att ha starkare skydd för mänskliga rättigheter, att ha starkare klimat. Matlagar, att ha starkare miljölagar. Och det här gäller inom alla områden. Men om man är med i ett samarbete och om man ska driva saker gemensamt, så behöver man också hitta de här gemensamma grunderna. Och de har tjänat EU väldigt väl under lång tid, och jag tror att även den sociala pelaren kommer att göra det.
Jag hoppas åtminstone att du delar min oro för de människor som är drabbade av de nedskärningarna vi har idag. Och jag tror någonstans att det... Men om vi då ska hålla oss till EU-politiken så handlar inte LSS-frågan i Sverige. Nej, men att du går med EU-politiken. Det vore jättebra om jag fick tala till punkt utan att det avbröt mig också eftersom jag försökte göra det för dig. Det känns lite schysstare så. Jag tänker att det frågan var, räds jag för sociala pelaren? Och det svarade jag ja på, av rädsla för att den utökas ännu mer. Vi går vidare. En aktuell fråga här, inte minst i södra Sverige, brottsligheten. Den gränsöverskridande brottsligheten. Det kommer in både vapen, narkotika och annat över gränserna. Görs det för lite gemensamma insatser på det här området? Vad mer kan göras på en EU-nivå för att få det lite lugnare och lite tystare i Malmö? Specifikt i Malmö tror jag handlar väldigt mycket om hur vi arbetar här, och där har ju just samverkan mellan olika myndigheter och polisen varit det som har gett bäst effekt på brottsligheten i det akuta skedet här. Men när vi tittar på hur vi ska hantera de här frågorna i Europa så ser vi några saker. Det är inte terrorister som fastnar i gränskontrollerna vid Hyllie. Utan det är en väldig massa vanliga pendlare som visar legitimation varje dag. Vad vi däremot ser det är att de terrorister som hade behövt fångas upp har kunnat passera över gränser inom Europa därför att samarbetet mellan olika polisiära myndigheter i olika länder inte har fungerat, och det vill vi stärka upp. Vi vill också stärka upp tullens möjligheter att övervaka våra gränser. Det är inte heller samma sak som de gränskontroller som vi nu fortsätter och som lägger en våt filt över det. Den samverkan som vi behöver ha i Öresundsregionen. Vi behöver ha en bättre samverkan som faktiskt går på de som vi försöker fånga upp, det vill säga de kriminella, smugglarnätverken, de som smugglar in vapen och droger, de som planerar terroristbrott. Det är de vi ska gå på, inte varje medborgare i Europa som behöver ta sig över en gräns för att komma till sitt arbete. Och det är en väldigt stor skillnad. Så att, ja, det finns mycket mer vi behöver göra, och tullen och ett starkare samarbete mellan de polisiära men nationella myndigheterna ska jag säga, för vi vill inte ha överstatliga polisiära myndigheter. Det är klart att det är oerhört tråkigt att vi behöver den gränspolisen och de tillfälliga kontrollerna som vi har nu. Och tyvärr kommer vi väl att behöva dem till dess att SMP-regeringen inför de möjligheterna för tull och gränspolis som du pratade om nu. Eftersom det fortfarande inte är gjort så behöver vi det fortfarande. Vi behöver ett förstärkt samarbete i Europol för att jobba mot gränspolisen. Det går ju på många olika sätt. Data och att man delar information på ett annat sätt. Jag håller med om att vi behöver inte ett europeiskt FBI. Utan vi kan fortsätta jobba med de möjligheterna som vi har. Men det är oerhört viktigt för att den fria rörligheten ska kunna fungera på sikt. Så behöver gränskontrollerna försvinna. Men det finns inte möjlighet till det innan det, så att gränspolis och tullen har fått nya befogenheter och mer pengar. Möter vi svar på det? Eller nej? Nej, egentligen inte. Jag vill bara instämma i att vi inte behöver vare sig en gemensam åklagarmyndighet eller ett gemensamt Europol, utan vad vi behöver är just ett förstärkt samarbete mellan de nationella myndigheterna. Fast där instämde du då inte riktigt, för att åklagarmyndighet... Just därför jag var lite precis, på vad du egentligen menade nämligen. Ja, precis. Åklagarmyndigheten har vi ju landat i från KD:s sida att det vore bra att använda det gemensamt på ett annat sätt. Inte minst när det handlar om att döma folkmördare och terrorister, att vi då kan samarbeta i den nivån av frågor som handlar om att det här vill vi egentligen skicka till Haag. Då behöver vi kunna använda Eppo gemensamt. Och då skickar vi dem hellre till Haag. Jag tror att vi har tid med en fråga till David och Märta. Vill du ställa den? Ja, ska vi köra lite jordbruket då? Ja, jordbruk! Jordbruk är en jättestor del av EUs budget nämligen. Och det är många som talar om att skära ner den. Märta, hur vill du utforma stödet? Vi vill inte i första hand skära ner det, men däremot så vill vi omvandla stödet. Det är väldigt viktigt att alla pengar som går in via EU till jordbruket i hela EU börjar arbeta mot klimatförändringarna och för ett hållbart jordbruk. För att idag styr inte de pengarna så hårt mot den gröna omställningen som de skulle behöva göra.
Det finns ju egentligen inget större hot mot jordbruket, vare sig det skånska eller för den delen det portugisiska jordbruket, än just klimatförändringarna. Och i en framtid där om vi inte har lyckats stanna vid 1,5-gradersmålet så som Parisavtalet säger, så kommer vi att ha väldigt, väldigt stora problem i vår livsmedelsförsörjning. Nu måste varje krona som läggs, eller varje euro som läggs i jordbruksstödet, faktiskt också verka för en hållbar livsmedelsproduktion som gör att vi kan försörja de människor med mat som vi behöver försörja även om en generation, och inte har begränsat de möjligheterna. Och det betyder att både fasa ut fossilfria drivmedel i jordbruket, det betyder att gå över till mindre växtgifter. Vi har ju både förutom klimatfrågan även den stora frågan om biologiska mångfalden som just nu utarmas i hela Europa och riskerar att slå ut stora delar av vår livsmedelsproduktion. Så varje krona i jordbruksstöd behöver gå till att även motverka klimatförändringarna och det stora hot mot den biologiska mångfalden som vi ser i Europa idag. Kommer matpriserna eventuellt förändras då i Sverige? Det är mycket möjligt att matpriserna kommer att förändras i det läget. Men framförallt så skulle det ge det skånska och det svenska jordbruket en bättre konkurrenskraft på den europeiska marknaden. För att det som händer idag det är att man konkurrerar med de här jordbruksstöden som då inte verkar för en tillräckligt hållbart jordbruk. Våra skånska bönder som har med europeiska måttmätt ett väldigt, väldigt långt gången i klimatarbete och miljöarbete, de får inte rättvisa villkor på marknaden. Vi vill ju då inte sänka kraven på jordbruket här. Vi vill höja kraven på jordbruket ute i Europa så att våra producenter här faktiskt har en rimlig konkurrenskraft på den europeiska marknaden. Och att vi samtidigt då värnar möjligheterna för framtida bönder att fortsätta kunna producera livsmedel, att fortsätta kunna odla, och att vi inte då har slagit ut till exempel pollinerarna som ju faktiskt är en grundförutsättning för att vi ska kunna ha ett jordbruk överhuvudtaget. Vi ligger enbart på en 50% i självförsörjning här i Sverige av jordbruk. Medan Finland ligger på 85%. Så vi har ganska lång väg att gå innan vi känner att vi kan klara det här själva. Och någonstans kan jag tycka att det är ganska ineffektivt att vi skickar mängder av miljarder till Bryssel för att sedan kanske vi själva då får möjlighet att omfördela det över EU tillsammans med knappt 750 andra som ska värdera vilket stöd vi ska stötta mest här i Sverige igen. Jag hade tyckt att det var bättre att vi kan sköta det själva på nationell nivå och fortsätta ge stöd till lantbruket, men göra det utifrån den kunskap som vi har här. Det känns mer effektivt. Och problemet med det är bara att våra bönder och våra jordbrukare här arbetar på en europeisk marknad, och att livsmedelsmarknaden idag är europeisk. Så att även om jag delar ambitionen om att vi behöver höja självförsörjningen, så är det fortfarande så att vi har en gemensam marknad som vi arbetar på. Som är mindre än att vi vill införa tullar och hindra möjligheten för import, så kommer vi ha en situation där våra skånska bönder faktiskt konkurrerar med bönder i andra länder i Europa. Och finns det då inte gemensamma spelregler för produktionen, så kommer höga miljökrav i Sverige per automatik göra det svårare att konkurrera. Men att då sänka miljökraven och därmed göra det svårare med livsmedelsförsörjning för lång tid framöver vore naturligtvis vansinne. Det vi behöver är en högre lägsta nivå på jordbruket i hela Europa, så att våra bönder kan konkurrera på lika villkor med sina kollegor i resten av Europa, utan att vi för den delen utarmar vare sig jorden eller slår ut pollinerarna. Fast jag tror du vet att det inte var riktigt det jag sa. Jag pratade om bidragen, inte om reglerna och kriterierna för att exempelvis definiera vad en ekologisk morot är och så vidare. Utan det är klart att vi ska ha gemensamma regler för det. Det var precis det jag sa. Däremot så tror jag det är viktigt att vi också då ger våra bönder möjlighet att konkurrera på lika villkor, så att inte den svenska regeringen sedan ställer högre krav på produktionen än vad de andra EU gör. För då blir våra produkter väldigt mycket dyrare och svårare att sälja på den rörliga marknaden. Och vi behöver också tänka på det vad gäller upphandlingar och så vidare, så att inte våra skolor och äldreboenden bara köper spanska gurkor för att det är det som är billigare, för vi har för höga krav här i Sverige.
Och då ska jag bara knyta ihop säcken där jag och sluta där jag började. Därför att det är ju just om vi kan styra om jordbruksstödet så att stödet faktiskt också premierar höga miljö- och klimatkrav på omställning. Det är då vi verkligen kan få effekt i de gemensamma spelreglerna. Och sen är vi däremot faktiskt, kan sluta med att vi är överens om någonting. Och det är att reformera upphandlingsreglerna däremot så att man får en flexiblare och mer hållbar möjlighet att upphandla på ett bra sätt, håller vi med om. Sen om vi vill i samma riktning, det återstår väl att se. Jag tror absolut du vill i samma riktning, men det handlar ju också om då att vi ser till att andra länder följer de kriterierna vi sätter upp. Man vet att man är i Skåne när det är jordbrukspolitiken som engagerar mest i debatten hittills. Jag tror att vi vill tacka er för era svar. Ni kommer komma åter senare för publikfrågedelen. Så stort tack. En varm applåd för David och Märta. Och då är det dags för debattduell nummer två. Vi börjar där vi avslutade. En varm applåd för Allan och Helen. Kan du komma hit, Allan? Ja. Och så ställer vi den åt sidan. Så, och så vill jag ha mina teckningar. Och så får vi dela mick, du och jag. Det är bra. Så. Har ni förtidsröstat? Nej, jag röstar alltid på valdagen. För allra första gången i mitt liv så har jag faktiskt förtidsröstat. Annars röstar jag alltid på valdagen. Men jag hade glädjen att förtidsrösta tillsammans med vår statsminister Stefan Löfven i Stockholm. Och det tackade jag inte nej till. Det är ändå lite tjusigt. Apropå tjusighet. Man kan ju som EU-parlamentariker, eller man får som EU-parlamentariker, kontorspengar, kontorsbidrag, 48 000 kronor i månaden som man inte behöver redovisa. Det har ju funnits en kampanj drivet bland annat av Svenska Dagbladet som heter Visa kvittorna, som har försökt få svar från parlamentarikerna om man ändå kommer att göra kvittorna tillgängliga i så här, transparensens namn. Kommer ni visa kvittorna för era kontorspengar, hur ni använder dem? Ja, Liberalerna, där har alla toppkandidater ingått ett avtal med partiet som handlar om att vi ska redovisa kvitton och vi ska redovisa vilka utgifter vi har haft, och om det blir ett överskott av kontorsbidraget så ska det återbetalas. Och jag har varit tydlig på den här frågan. Jag ska säga att jag har inte haft en aning om den här ersättningen när jag tackade ja till uppdraget, men har förstått att den finns där och att den är ifrågasatt. Vi socialdemokrater har varje gång det har varit omröstning i parlamentet röstat för mer transparens. Och jag själv som har varit verksam i det offentliga i hela mitt liv vet värdet av att vi har en transparent granskning. Så att jag kan svara precis som Liberalerna. Vi kommer att, om inte EU är klara att gå hela vägen, för det är det jag önskar, att EU blir helt offentligt, då kommer vi att hitta en modell för att redovisa alla de utgifterna. Och redan idag för oss socialdemokrater så går hälften till vårt gemensamma kontor i Bryssel. Så redan där finns en redovisning av den. Vi kommer att fortsätta det arbetet. Det var ju raka rör där. Elisabeth, din tur. Ja, klimatet. Vilken är den enskilt viktigaste åtgärden för klimatomställning? Jag skulle säga att det finns inte en, men det finns en viktig målsättning som vi måste ha en hel uppställning för. Vi måste vara överens om vilka mål vi ska leva upp till i Parisavtalet. Och där har vi drivit på hårt ifrån våra parlamentariker och tryckt på klimatknappen varje gång. Jag ser gärna att vi klarar målsättningen i EU om netto nollutsläpp till 2050. Och då måste vi sätta fart nu. Och då kommer alla de här olika verktygen in som vi måste använda oss av. Men huvudfrågan är att få ner utsläppen. Liberalerna vill, som tror jag enda parti i av riksdagspartierna, ha både en gemensam europeisk flygskatt och en gemensam europeisk koldioxidskatt.
Och skälet till det är naturligtvis väldigt enkelt. Det spelar ganska lite roll vad 10 miljoner svenskar gör, men vad 500 miljoner europeiska konsumenter gör, det har väsentligt större impact. Och den här valrörelsen har ju handlat väldigt mycket om en del partier som anklagar inte minst Liberalerna för överstatlighet och vi ska skapa en superstat och så vidare. Men jag blir lite full i skratt när jag går på debatter och hör att vi ska dra in bidrag om inte man sköter klimatet och vi ska dra in bidrag om man inte når upp till en grundläggande social välfärd och man ska dra in pengar om inte, ja, för länder som inte är med på den så kallade omfördelningsmekanismen i migrationspolitiken. Mina vänner, allt det där är överstatlighet. Det innebär att politiska partier lämnar över makten till EU för att besluta om de här frågorna. Och jag tycker det är klokt i många fall. Därför det är det enda sättet vilket vi kan lösa problemen på. Ska företag som inte lever upp till miljökrav kunna bötfällas? Ja, det korta svaret är ja. Det tycker vi är viktigt. Men får jag ta tillfället i akt och kommentera skattepolitiken? men det känns lite viktigt för att Sverige har världens högsta och främsta koldioxidskatt. Och det är bra. Den är effektfull. Jag ser gärna att fler arbetar efter den i Europa. Men för oss socialdemokrater är det otroligt viktigt att skattepolitiken är nationell. Vi ska själv äga den. Vi ska ta in våra skatteintäkter och vi ska bestämma vad vi ska använda oss till. Det är där vi skiljer oss åt. Sen gärna mer utav både avgifter och skatter i respektive land för att komma till klimatmålen. Ja, vi menar ju inte att EU ska bygga upp en skattemyndighet utan administrationen och det här ska naturligtvis ske i medlemsländerna. Och handlar det om en klimatskatt så ska man använda de pengarna till klimatförbättrande åtgärder. När det gäller företag som bryter mot miljölagstiftningen så utgår jag från att de bötfälls redan idag. Jag tänkte vara lite ofin och faktiskt stjäla Elisabeths fråga från innan angående jordbruksstödet. Hur vill ni se det förändras? Ja, Liberalerna har under lång tid pekat på orimligheten att så mycket av EUs budget går just till jordbruksstöd. Vi tror inte att någon näring, vare sig jordbruk eller någon annan, ska ha långsiktiga eller i det här fallet närmast oändligt långa subventioner. Det hindrar en naturlig konkurrens och det hindrar också utvecklingen av ett bättre jordbruk. Om Storbritannien nu lämnar den europeiska unionen och väldigt mycket tyder på det så kommer det att bli ett stort svart hål i EUs budget. Rent matematiskt tror jag det handlar om för svensk vidkommande 18 miljarder någonstans har man räknat på. Nu har vi, tycker jag, ett gyllene tillfälle att minska på jordbruksstödet. Någonting som vi borde ha gjort för mycket länge sedan. Hur ska man kunna minska utan att matpriserna går upp eller att vi tvingas importera mer då? Nej, matpriserna kan möjligen gå upp en del. Jag tillhör de som är kritiska överhuvudtaget att vi, och det gör vi även i Sverige, vi subventionerar ju baslivsmedel här. Vi har lägre moms på det. För mig är det en konstig tanke att man ska gynna ätande. Problemet om man tittar på folkhälsan, inte minst i hela Europa, är ju att vi äter alldeles för mycket. Alla vi som är här inne ikväll, vi är ju konsumenter. Vi handlar ju mat faktiskt nästan varje dag. Och det där är väldigt viktigt, för det vi ser är att konsumenterna ökar också sina krav. Som konsument så vill du veta, vad är det jag köper? Vad är det i? Var kommer det ifrån? Vi ställer oss mer och mer sådana frågor. Och därför blir ju en hållbar livsmedelsproduktion jätteviktig. Vi socialdemokrater vill inte att vi i Sverige ska betala en högre avgift till EU. För det är precis, där har ju Allan helt rätt. När Storbritannien lämnar blir det ett hål i budgeten. Och alla de, jag tycker du är ärlig Allan, när du säger att då är ni beredda att höja avgiften. Men jag tycker att
andra partier kommer undan den frågan för lätt genom att gärna prata om att jordbruksstödet ska vara kvar, men samtidigt så talar man inte om att man vill att Sveriges skattebetalare ska vara med och täcka den merkostnad som det då blir när Storbritannien lämnar. Så att raka besked från oss, vi vill att Sveriges skattebetalare inte ska betala mer än man gör idag. Vi vill omfördela jordbruksstödet. De ska inte betalas ut bara efter areal. Gods och herresäten, champagnegårdar i Frankrike. Vi vill se fler små och mindre jordbruksföretag som får chansen. Och vi vill att alla som ska ta emot bidrag, vi börjar med hälften, ska jobba med klimatomställningen. För de kraven ställer vi på alla andra branscher som energi och transport och så vidare. Och då är det rimligt att vi gör det också på våra lantbrukare. Och jag tror faktiskt att de är med på banan om att vara med i klimatomställningen. Ja, bara till undvikande av missförstånd, Liberalerna ser inget självändamål i en hög svensk avgift. Och jag emellertid är väl då övertygad om att även om vi lyckas i samband med Brexit minska jordbruksstödets andel av EU:s budget, så bedömer jag ändå att det kommer att bli en ökande medlemsavgift för många länder i Europa. Och det är då rimligt att Sverige tar sin del av ansvaret. Vi har varit de riktigt stora vinnarna på den inre marknaden. Jämför man med när Sverige trädde in i Europeiska unionen 1995 och idag, så har vi ökat vår handel med EU med ungefär 130%. Det är enormt med välstånd som har levererats in. Varsågod. Ja. Då kan vi köra åklagarmyndigheten. Ska vi ha en sådan i Europa eller ska Sverige vara med på den? Från Socialdemokraternas sida har vi övervägt detta väldigt noga. Vi säger ja, vi går in i en möjlighet att vara med i åklagarmyndigheten för att komma till rätta med gränsöverskridande korruption och penningföreteelser. Däremot så lyssnar vi på vad Säpo säger, att det är en felbedömning att låta åklagarmyndigheten också ha hand om terrorism, och den dörren vill vi stänga. Där vill vi inte att Sverige ska vara med. Ja, Liberalerna var först ut med att tycka att vi borde delta i den europeiska åklagarkammaren eller åklagarmyndigheten. Och fokus måste ju, precis som Helena säger, vara naturligtvis den gränsöverskridande brottsligheten. Vi har idag stöldligor som opererar över gränserna i Europa. De kan ha kriminell verksamhet i 15-20 länder. Och då är frågan, ska man då utreda det här i vart och ett av de drabbade länderna, eller ska man kunna ha en gemensam åklagare som sammanhåller de här utredningarna och ser till att det blir effektivt både utrett och åtalat? Ja, min bedömning är att det blir mycket mer effektivt om det här görs centralt. Och samma är det egentligen med polisen. Vi är väl också de enda som vill ha ett så kallat FBI i EU. Men det är just för att ge möjlighet till att arbeta gränsöverskridande, och att en sån polis skulle kunna, så att säga, utreda samtliga brott oavsett var de begås inom unionen. Det blir mycket mer effektivt. Det är ju svårt att inte prata säkerhet när man har det på scen, givetvis. Kina och Ryssland är ju två länder som har pekats ut från olika instanser som gärna tar för sig på olika sätt. Det köps upp hamnar bland annat av kinesiska investerare. Ryssland för krig i Ukraina. Vilka säkerhetspolitiska utmaningar ser ni för EU under den kommande mandatperioden? Ja, okej. Ja, de varierar ju då beroende på vilka hot det är och varifrån de kommer. Min bedömning är att Ryssland har rustat under rätt lång tid, och tidigt gjordes bedömningen att ja, men mycket av de där pengarna kommer att gå till korruption och annat. Men faktum är att, som Försvarets forskningsinstitut slog fast redan för 1,5 år sedan, redan idag är Ryssland militärt konventionellt överlägset både i Europa och NATO i vår del av världen. Så långt har det kommit. Och det är klart att vi
Vi har alltid mötts av ett Ryssland som vill dela upp EU, splittra EU och hantera medlemsländerna var för sig. Men så länge vi håller ihop så har vi goda möjligheter, bedömer jag, att kunna stå emot ett ryskt inflytande på olika sätt. Och jag är djupt oroad över att populister just nu i Italien säger sig vilja arbeta för att lyfta de sanktioner som EU la på Ryssland efter Krim och Ukraina. Och här har vi återigen ett område där åtminstone vi liberaler anser att här ska EU kunna fatta beslut även om ett enskilt medlemsland motsätter sig detta. Ja, och vi socialdemokrater, som ni säkert känner till, säger ju nej till NATO-medlemskap. Däremot säger vi ju ja till mer utav samarbete och samverkan. Och EU bildades ju för freden en gång. Och jag skulle vilja säga att det finns många andra verktyg för att jobba för att stärka freden. Inre marknaden är en sån, att vi har progressiva också frihandelsavtal där EU är en stark aktör. Det är viktigt, och det är viktigt för Sverige. Om jag skulle fråga er hur många av Sveriges löntagare har en anställning i exportberoende verksamhet, så är det faktiskt 1,4 miljoner svenska löntagare. Och det inkluderar både den inre marknaden och den globala handel vi har. Och det är då EU är som starkast, när vi kan agera så att fler kommer i arbete, att vi har trygga jobb, att man antar klimatutmaningen. Då lever vi i en trygg värld, och då stärker vi också det fredsbevarande arbetet. Ja, jag var tvungen nu när du sa att vi socialdemokrater är mot NATO. Min bedömning är att det finns ingen försvarsminister som har fört Sverige så nära USA som just Peter Hultqvist har gjort. Och någonstans så känner jag att Peter Hultqvist tror att valet är antingen USA eller EU. Men faktum är att det gäller både att vara med i NATO och i EU. Och jag är bekymrad över den passivitet som den socialdemokratiska rödgröna regeringen uppvisar när det gäller försvarssamarbete i den europeiska unionen. Visst, vi har gått med i PESCO, det permanenta strukturerade samarbetet, och vi är med i den europeiska försvarsfonden. Men när vi väl har kommit in så händer det ingenting. Så risken är mycket stor just nu att Sverige får vara med och betala notan, men vi får väldigt lite tillbaka, och det är till följd av passivitet. Nu kom brandtalet från Liberalerna. Ja. För nu kom vi in på försvarspolitiken. Jag skulle säga att vi jobbar väldigt mycket med samarbete. Och det innebär inte att vi, som du uttrycker det, är emot NATO. Men det finns ett oerhört starkt skäl till att Sverige inte ska vara medlemmar i NATO. Vi stödjer mycket av verksamheten, vi samarbetar med den. PESCO nämnde du. Det finns ett antal olika arenor där vi samarbetar. Det är för övrigt precis likadant med euron. Vi respekterar svenska folkets vilja. Jag vet vad många hotade med när vi skulle ha folkomröstningen om euron. Den utveckling vi har haft för svensk sysselsättning har tjänat Sverige väldigt väl. Så Sveriges viktigaste verktyg i EU är samarbete och samverkan. Och det innebär att vi har kommit väldigt långt på det. Och egentligen skulle jag kalla det för den svenska modellen, för det är så vi jobbar. Ja, nu är det möjligen så att jag minns fel, men jag har för mig att Socialdemokraterna var ganska aktiva på ja-sidan när vi hade folkomröstningen 2003 för en euro. Det har ni förmodligen, kanske inte du, men jag tror att många ledande socialdemokrater var det. Du var på väg att säga att det finns ett väldigt gott skäl till att vi inte är med i NATO, men du missade att säga det. Nej, men det finns ett viktigt skäl, och det är både bakåt i historien och framåt i framtiden. Vad var det som gjorde att Sverige kunde hantera situationen under 30- och 40-tal? Det var att vi var oerhört skickliga på att inte ställa oss direkt på någons sida. Det är grundläggande att vi hela tiden har jobbat med neutralitet och alliansfrihet. Det är grundläggande för Sverige, och det ska vi vara oerhört rädda om. Jag tror att varken permittenttrafiken, transittrafiken eller baltutlämningen var några lysande exempel på neutralitet. Neutraliteten fungerade när Sverige avstod från den. Där hade vi denna debattens jordbrukspolitiska fråga, märkte vi.
Jag tror nu att vi ska välkomna upp Märta och David som redan är på scenen att återvända till spotlighten. Så kör vi lite publikfrågor tycker jag. Och givetvis en varm applåd till Helen och Allan. Kan du ta den så länge? Ja, du flyttade ditåt. Ja, men det var ju bra. Nej, andra hållet. Det blir bra. Har vi några publikfrågor här ute? Hand upp. Någon som vill ställa en fråga. Vi har en fråga här. Kan du säga ditt namn och följt av frågan? Hej, mitt namn är Maria Martens. Jag är 23 år gammal och jag växte upp i Sverige, sedan pluggade i Amerika. Och Ryssland och NATO och klimat, det är viktiga frågor. Men vi har också en framtid med uppror, att även i Ryssland. Och är Ryssland verkligen så farligt för att vi måste gå med i NATO, vi måste göra ditt och datt. Ja, NATO eller Ryssland tar över Sverige. Ryssland har är gigantiskt, de har redan sina arealer. Vi behöver väl inte vara så rädda för Ryssland? Är det din fråga? Finns det ett för stor rysskräck i EU? Vi kan väl låta... Det finns en stor oro för vad Ryssland kan tänkas göra. Ryssland har sedan lång, lång tid tillbaka varit mycket öppen med att man vill återskapa, som man kallar det, inflytande i det som var gamla Sovjetunionen. Och då finns det till exempel på andra sidan Östersjön tre stycken baltiska länder som idag är både medlemmar i EU och i NATO. Och de upplever ett väldigt tryck från Ryssland. Och det är inte bara så att Sverige just nu förstärker sitt försvar. Det gör i stort sett varenda land i Europa. Sen 2 år tillbaka, så för första gången någonsin i historien, så finns det nu 300 amerikanska soldater fast permanent stationerade i Norge. Det har aldrig tidigare förekommit. Så svaret är ja. Oron är väldigt, väldigt stor. Och det är då... Rysslands militära förmåga i kombination med avsaknad av demokrati och respekt för mänskliga rättigheter. Det finns ingen förutsägbarhet. Åtminstone jag är orolig. Jag skulle säga att jag uppskattar oerhört mycket det arbete som, nu är vi på nationell politik, men som försvarsberedningen har gjort. För att det är ju så att där ser man tillsammans, och det finns en politisk styrka i att man ser de utmaningar vi har för framtiden. Jag är en varm anhängare av den allmänna värnplikten. Det fanns regeringar som plockade bort den. Jag är glad att den kommer tillbaka. Det är viktigt, och det är naturligtvis oerhört viktigt att vi från svensk sida, när vi nu kommer till Europaparlamentet, att vi driver det fredsbevarande arbetet och att vi gör det tillsammans. Vi ska ta på allvar på din fråga de spänningar som finns idag mellan å ena sidan Ryssland, men också en twittrande Putin i andra ändan. Det är oerhört viktigt att vi förhåller oss där och att vi alltid står upp för att skapa trygghet och säkerhet för vårt land och våra medborgare. Det är vårt uppdrag. Varsågod David. Jag delar mycket av det Allan sa. Jag delar också oron för Ryssland och den upptrappning vi har sett under väldigt många år. Och jag tror att den typen av försvar gör vi bättre gemensamt i en organisation som NATO. Jag tycker inte att vi ska gå mot en europeisk egen armé vid sidan av NATO, utan jag tycker det är fullt tillräckligt att samarbeta i NATO. Men då behöver vi också bli fullvärdiga medlemmar, för annars blir det lite som att vi ska ha kakan och äta den samtidigt. Jo, jag tror att det finns anledning att titta med oro på utvecklingen som sker i Ryssland. Det tror jag absolut att vi har. Och jag tror att aldrig har behovet varit så stort för ett aktivt fredsarbete och aktiv diplomati som idag. För det är väldigt få exempel på att börja rusta i kapp har gett bra effekter. Utan just samarbetena och där det europeiska samarbetet blir en väldigt, väldigt viktig maktfaktor för att balansera i världspolitiken just nu, tror jag är viktigt. Och jag tror att oron ska vi ta på allvar.
Tack för de svaren. Finns det fler frågor i publikhavet? Några viftande? Ja, jag ser att Per Tryding, sin vana trogen, vill ställa en fråga. Ja, det är en Brexit-fråga. Hur långt ska EU gå för att möta britternas önskemål i Brexit-förhandlingarna? Kan man rucka till exempel på de fyra friheterna? 1 och 2, är en hard Brexit acceptabel för EUs del? Ska vi börja med Märta här då, denna gången? Det var en svår fråga. Om jag tycker att vi ska... Nej, jag tycker inte att vi ska ge upp i det här läget och säga att en hard Brexit är acceptabelt. Det tycker jag inte. Jag tycker att vi behöver förhandla fram ett avtal med UK för att vi ska ha en rimligt Brexit-avtal som också innebär att vi inte raserar allt som har byggts upp under lång tid. Men jag tror inte att jag vågar ge mig in på allt för mycket mer specifikationer än så. Nej, jag vill inte se en hard Brexit. Jag vill att vi har ett ordnat utträde av UK. Vi beklagar att britterna har valt att gå den här vägen. Det skulle vara väldigt, väldigt olyckligt om fler gör likadant. Men det är också upp till varje enskild medlemsstat att ta det beslutet. Men vi behöver ha ett Brexit i underordnade former som inte innebär att vi raserar all den handelssamverkan som vi har byggt upp under lång tid. Ja, och jag delar Märtas uppfattning att jag beklagar det, men vi respekterar ju såklart Storbritanniens eventuellt kommande beslut. De har ju några beslut till att fatta. För Sverige är detta viktigt. Vi har en väldigt stor handel, som ni vet, med Storbritannien. Vi har faktiskt 100 000 svenskar som finns i Storbritannien idag och som varje dag undrar vad kommer att hända i min vardag. Vi har 20 000 britter här som inte heller vet. Blir det en hård Brexit, ja då blir de tredje landsmedborgare. Och då måste man betala sina universitetsstudier, man måste söka tillstånd på ett helt annat sätt för att kunna arbeta i varandras länder. Jag tycker att medlemsstaterna har gått Storbritannien till mötes och jag tycker det är ett fantastiskt arbete som att alla 27 har lyckats komma överens om vad är ett bra avtal som man då erbjuder Storbritannien. Men nu har man ju skjutit upp det och jag tror ju ändå på förhandlingsmetoden och skulle inte utesluta att man gör någon liten skruv för att faktiskt komma fram i det sista. Och jag välkomnar att vi har ett avtal för att annars blir det fullständigt kaos. Inte minst för våra företag som direkt står inför att man måste betala avgifter och tullar och för alla anställda. David? Jag håller med mycket om det du sa. Jag tror det är katastrofalt för företagen och näringslivet som vi har idag. Men jag ser också en stor risk för att vi håller på och förhandlar i 5 år. Och det tror jag är olyckligt. För vi kan inte hålla på hela mandatperioden. Hade jag själv varit entreprenör så hade jag knappast vågat gå in och investera eller satsa i Storbritannien. Och det är dåligt för hela Europa i det dödläget som vi ligger i nu. Så att man ska ju aldrig säga att en förhandling är helt låst. Det är ett dåligt förhandlingssätt. Men på samma gång jag är inte villig att gå speciellt långt längre. Hard exit är ett jättedåligt alternativ, men 5 års osäkerhet är minst lika illa. Ja, det är väl, det fanns många som var rädda för att Storbritannien skulle bli ett prejudikat och att om ett stort land lämnar så kanske flera mindre också skulle göra det. Det kaos som nu har uppstått tror jag närmast är ett avskräckande exempel. Det är helt uppenbart att de som drev på för Brexit, de hade ingen aning om hur det skulle göras eller vad som skulle hända sen, och det är det vi nu ser konsekvenserna utav. Jag håller med Helene. Vi har haft mycket tålamod med britterna och det är på väldigt, väldigt goda grunder, och jag tycker vi ska vara beredda att vara det ett bra tag till. När det gäller de fyra friheterna så är ju då problemet att Storbritannien vill ju gärna ha de friheterna, men bara med vissa medlemmar i EU, inte med andra. Och den lösningen, den tror jag aldrig kommer att flyga. Har vi en publikfråga till? Här har vi en publikfråga till. Namn och fråga. Leif Fransson, och komma tillbaka till det här med miljö. Jag jobbar ju då i ett internationellt storföretag, Vattenfall, som har gått från att vara värsta miljöboven till att ha väldigt många intressanta projekt. Och det upplever jag i väldigt många storföretag.
ja, fossilfri stål, diesel, cement, insatsvaror till plast och så vidare. Det som saknas, eftersom det här är insatsvaror i början av processen och slutvaran blir exakt densamma oavsett om det är fossilfri råvara eller inte, det är de ekonomiska incitamenten. Och där upplever jag att storföretagen ligger långt före politikerna idag, har demonstrationer, pilotprojekt och så vidare. Man spekulerar och tar risken och hoppas att politikerna så småningom prissätter utsläppen på ett vettigt sätt. Men vi är väldigt frustrerade över att så lite har gjorts. Vad kan ni göra? Varför har ni misslyckats hittills och vad kan ni göra för att snabba upp processen? Det var hårda bud där, Märta. Ja, vi har ju jobbat väldigt konkret med den frågan och efter Jakob Dalundes och Isabella Lövins förhandlingar så har vi ju faktiskt nu sett en 500% ökning av utsläppsrätterna. Sen att det inte räcker är helt uppenbart och vi behöver fortsätta öka. Vi behöver också säkerställa att varje medlemsland har en koldioxidskatt så att vi faktiskt får en beskattning på i respektive land också för att styra mot, bort från de fossila bränslen och fossila råvaror. Men där finns ju annat också som behöver göras, som att strypa subventionerna till fossila bränslen men också börja investera på allvar i innovationer och i omställningen till förnybara energier. Din vd var ju ute så sent som här om veckan och pratade om behovet av att fortsätta fasa ut kärnkraften för att faktiskt ha en investeringshorisont för den förnybara energin som ger en tydlig, som igen då ger tydliga spelregler. Om det är någonting som behövs på en marknad så är det att man vet vad som gäller framöver. Det gäller både fordonsindustrin som ju fortfarande investerar enorma pengar i förbränningsmotorer som drivs på fossila drivmedel. Samtidigt som vi faktiskt har en verklighet som säger att vi kommer behöva sluta sälja och använda fossila drivmedel och det är väldigt snart. På samma sätt inom energisektorn så kommer vi ju behöva ställa om till förnybar energi. Så att tydliga spelregler och en fortsatt kraftig ökning av vad utsläppsrätterna kostar ger ju precis de effekterna som du är ute efter, som du efterfrågar. Handel med utsläppsrätterna tror jag är ett bra sätt att göra det på. Det är ett bevisat effektivt system för att lösa, hjälpa till med problematiken och få fler länder att ansluta sig till det som Schweiz. Jag menar, EU gemensamt är världens största ekonomi. Vi kan bli tuffare och ställa krav på andra länder att gå in i bevisat effektiva system. Kärnkraften tror jag är viktig även i framtiden därför att det är det bevisat grönaste vi har idag. 40% av elproduktionen här i Sverige är beroende av kärnkraft idag. Det kommer ta tid att ställa om det. Jag åkte själv elbil hit ner till Malmö från Göteborg och det känns ju lite meningslöst att göra det om den elen är producerad på tysk kol eller rysk gas. Så att fram till det så måste vi sluta vara utopiska och våga vara lite pragmatiska. Tack för din fråga. Jag tycker att den tydliggör de skillnader som finns mellan partierna på hur vi faktiskt vill klara klimatomställningen på ett bra sätt. Utöver det som Märta har sagt om utsläppen så vill jag säga att vi behöver också stoppa rean på utsläppsrätter. För det förekommer ju liksom fribrev i utsläppshandeln som inte gynnar att vi får ett resultat. Och inte minst ser vi det inom flygsektorn där man bara tar ansvar för 15% av utsläppen. Och det är det jag noterade här nu. Vi behöver en klimatomställning. Vi behöver det för att få mer förnybart och vi behöver fossilbränslefritt. Då finns det partier som inte har tryckt på klimatknappen i EU-parlamentet som går till val på en lagom politik men som kastar in i valrörelsens slutskede kärnkraftskortet som det skulle vara ett svar på att vi i framtiden skulle möta klimatomställningen. EU sysslar inte med att bygga kärnkraft. EU har en mindre del för forskning kring kärnkraft men lagompartiet vill att EU ska besluta mycket mer och ta hand om och bygga kärnkraft i hela Europa. Det tror inte vi på. Vi måste fortsätta resan mot förnybart och fossilbränslefritt. Ja, lagom betyder som de flesta vet redan nu att det är fullt engagemang i vissa frågor men på rätt sätt och inte lagom i allt. Jag tror så här, att ersätta vindkraft och vattenkraft som idag står för så pass mycket som det faktiskt gör
är att ersätta kärnkraft, förlåt, med vindkraft och vattenkraft hade krävt en fördubbling av de energislagen nu. Det mäktar vi inte med. Vad EU kan göra då är att snabba på och underlätta reglerna för att fler skulle kunna bygga kärnkraft snabbt och enkelt så att vi faktiskt klarar omställningen. Extremt snabbt. Då är det ju bara, då kan det ju vara bra att veta att Tyskland, som ju påbörjade den här omställningen mycket tidigare än vad Sverige gjorde, precis här om veckan faktiskt gick om i förnybar, med energimixen gick förnybar energi om kolkraften i dess bidrag till den tyska energiproduktionen. Det vill säga att man nådde upp på 40% av den totala produktionen. Så här, det är fullt möjligt att göra, men det går ju inte om man ska försöka backa in i framtiden så som KD och Moderaterna har velat göra. Ja, till sist. Jo, jag tror också att på sikt så är det förnybara energikällor som måste till. Men på kort sikt så delar jag ju helt Davids uppfattning att det om vi nu stänger ner en massa kärnkraftverk runt om i Europa så tyvärr kommer de i stor utsträckning att ersättas med polsk kol och med rysk gas. Jag förmodar att Marta precis hänvisade till Eurostats statistik över klimatpåverkande utsläpp som ju kom för en vecka sedan när Tyskland mycket riktigt höll sig väl framme. Och den visade den preliminära statistiken att inom hela Europeiska unionen så minskade klimatpåverkande utsläpp med 2% förra året. Jag tycker kanske inte vi alltid gör precis vad vi ska, men det går lite åt rätt håll. Det får man inte heller glömma bort. Det var till att börja med inte den statistiken faktiskt, men den är också väldigt intressant. Det är positivt att det går åt rätt håll, men vi skulle behöva ligga på någonstans mellan 6-10% per år med utsläppsminskningar för att faktiskt klara den budget som vi har att förhålla oss till om vi ska nå 1,5-gradersmålet. För där finns liksom ett absolut tal, det är inte en ambition, utan det finns ett absolut tal på hur många utsläpp kan vi ha släppt ut utan att vi sticker iväg över 1,5 grad. Men det jag hänvisade till, det var ju siffror på hur energimixen i produktionen i Tyskland såg ut. Och den passerade 40% häromveckan. Vilket är väldigt intressant. För att det vi säger är ju inte lägg ner de befintliga kärnkraftverken imorgon. Men det KD och M säger är gå ut och satsa på nya kärnkraftverk. Vilket då tar oändligt lång tid att bygga. Dessutom är de inte lönsamma och branschen själv vill inte ha dem. Så att här finns ju alla möjligheter att fortsätta investera i och bygga ut förnybar energi samtidigt som vi fasar ut först kolkraft och därefter kärnkraft i takt med att den förnybara energin tar en allt större del av mixen. Det är ett ganska rationellt sätt att förhålla sig till det, och det är också i linje med den energiöverenskommelse som vi tidigare hade, som vi inte riktigt vet var vi står med just nu eftersom vi har partier som väljer att gå ur överenskommelse efter överenskommelse efter överenskommelse trots att de hävdar vikten av breda partiöverskridande överenskommelse. Och nu två korta svar där, sen så måste vi gå vidare. Ja, kort menar jag kort. Det behöver inte alls ta så lång tid att bygga nya kärnkraftverk så man får möjligheten att minska utsläppen till noll om vi kan skapa de regelverken på EU-nivå för att godkänna rimliga standarder på en gång så varje land slipper göra det. Och då vill jag bara tillägga att Liberalerna ingår ju inte i den här energiöverenskommelsen, och det beror ju också på att vi anser att man bör pröva och se om kärnkraftstekniken kan förbättras. Vi är ju på väg mot fjärde generationens kärnkraft nu, åtminstone på vissa håll i Europa. Och det ger energi som innebär mycket begränsad belastning för klimatet. Om inte här smälter så var här i alla fall en klyvning i frågan. Jag tror en fråga bakom ja, vi kör en sista publikfråga nu och sen så avslutar vi kvällen. Namn och fråga, tack. Jag heter Caroline Larsson och jag skulle vilja bolla tillbaka till den första frågan om försvarspolitiken. Jag skulle vilja veta från alla fyra hur ni ställer er till ett eventuellt militärt samarbete mellan EU-länderna, och för er som föredrar NATO, varför hellre NATO än ett militärt samarbete mellan EU-länderna? En kort fråga är ett kort svar. Vi hade en fråga till oss tjejen där. Okej. Kan vi svara båda på en gång? Ja. Så svarar vi gemensamt. Ja, men så kan vi göra. Så kan vi göra. Hej. Hej. Amanda, 24 år, har tänkt ställa två andra frågor. Bland annat, hur tänker ni kring migrationen och hur tänker ni kring aborträttslagen?
Vi har alltså... Den lilla korta frågan. Ja, det var de korta, enkla svaren på den. Varsågod. Då ska vi se. Då var det tre frågor, eller egentligen fyra. Nej, vi vill inte se ett militärt samarbete i Europa, ett utvidgat militärt samarbete i Europa. Däremot så kan vi kan se ett behov av fredsbevarande styrkor i Europa, men inte ett militärt försvarssamarbete i Europa. Miljöpartiet vill inte heller gå med i NATO. Migrationsfrågan. Den absolut mest centrala delen i migrationsfrågan för oss är att vi måste få på plats legala vägar in i Europa för att kunna söka asyl. Att söka skydd undan krig och förföljelse är en mänsklig rättighet som idag åsidosätts av Europa. Om man inte får möjlighet att ta sig in i Europa för att faktiskt få sin asylrätt prövad, så får vi en väldigt ohållbar situation. Vi får en typ av Hunger Games där man, om man överlever resan till Europa, faktiskt får möjlighet att kanske söka skydd. Så kan vi inte ha det, utan vi måste ha möjlighet att få inresetillstånd så att man faktiskt kan söka skydd i Europa. Nu tappade jag den sista frågan. Abort här är ju ett jätteproblem. Det här är ju en nationell lagstiftning idag. Men vi menar att om vi inte kan värna grundläggande mänskliga rättigheter och grundläggande kvinnorätt och säga stopp till den utveckling som sker nu, så måste vi kunna börja införa sanktioner för det. För det här är en ohyggligt viktig rättighetslagstiftning för kvinnor i hela Europa, och den är under hot. Och igen, jag trodde verkligen inte att jag skulle behöva tillhöra en generation som behövde ta den fighten en gång till. Den var liksom landad, vi var klara med den diskussionen, och nu står vi igen och ser hur klåfri yngre män inte bara tar på kvinnor utan dessutom försöker lägga sig i våran grundläggande rätt att faktiskt bestämma över våra egna kroppar. Ska jag ta? Eller du? Ja, tre frågor. Ja till mer samarbete och fredsbevarande åtgärder. Jätteviktigt, men nej till medlemskapet. Dina frågor, Amanda. Man kan börja och säga att det finns ett gemensamt skäl att de frågorna är väldigt svåra att lösa idag. Och det kallar jag för högerextrema partier. När man har länder där de styr i sina regeringar, då får det konsekvenser. Varför vi inte har ett gemensamt migrationspaket i EU, asylpaket, det är för att Ungern och Polen, också Österrike som nu havererade med sin regering, har motarbetat att vi ska ha ett gemensamt asylsystem. Och det är därför väldigt allvarligt när de kommer till regeringsmakten, och man kan koppla det till freden också och säga att de spänningarna det skapar i Europa är väldigt allvarliga. Europa måste vara starka tillsammans. Så att jag hoppas fortfarande att vi ska klara det, att medborgarna i EU när man nu går och röstar tar ställning för demokratiska partier. Och jag kommer ta med mig till EU mer av det som vi har gjort i Sverige. Jag har berömt Liberalerna och Centerpartiet för att de har stått upp för de demokratiska värdena, släppt fram en regering av socialdemokrater och miljöpartister och överens om ett avtal med ett enda syfte, att hålla högerextrem parti utanför regeringsmakten. Det är oerhört viktigt, och asylrätten är grundläggande. Den ska vi ha i EU, men fler ska ta sitt ansvar. Aborträtten vill vi att varje land beslutar, men vi kommer att lägga oerhört mycket energi på att ta debatten, ta diskussionen, påverka de medlemsstater som försöker göra inskränkningar i aborträtten. Och vi ser glidningar också i den svenska politiken. Vi tänker ta den debatten också. Det handlar om din och alla andra unga tjejers framtid. Vi tar den. Då ska vi se. Då börjar vi med NATO och eller armén, egen europeiska armé. Jag tror på NATO att utveckla det samarbetet, för att jag tycker det är onödigt att lägga massa pengar på att utveckla och uppfinna hjulet en gång till, utan vi ska fortsätta satsa på de institutioner vi har som funkar, för att det helt enkelt också är mer kostnadseffektivt. Och dina frågor, Amanda, den första var migrationen. Jag tror för att vi ska kunna ha den fria rörligheten som vi har, så måste vi kunna gemensamt samarbeta med ett förstärkt gränsskydd så att det faktiskt fungerar på ett bra sätt. Inte minst för att motverka döden på Medelhavet som faktiskt drabbar otroligt många idag. Jag
vill alltid värna asylrätten. Jag vet hur det är att vara flykting och födas som statslös, vilket jag själv gjorde. Jag tror på familjeåterförening, att vi fortsätter att kämpa för det i den biten. När det gäller abortlagstiftningen så står jag och Kristdemokraterna bakom den lagstiftningen vi har. Det har vi gjort i decennier, även om andra kanske ibland vill säga att vi inte gör det. Men självklart gör vi det. Jag är också, precis som Helene, rädd för att jag vill inte lyfta upp abortlagstiftningsfrågan till Europanivå. Av ett skäl egentligen, och det är att om Europa sedan, när vi har lyft upp frågan dit, börjar glida och ändra sig, då är risken stor att vi tvingas fatta beslut som vi egentligen inte tycker i Sverige. Så jag vill att vi värnar den och kämpar för den abortlagstiftningen vi har. Och det instämmer jag i. Det är inte alla länder i Europa som har en så långtgående aborträtt som vi har i Sverige, och den vill inte jag på något sätt förändra eller försämra. När det gäller migrationen så finns det ett framförhandlat paket kring detta i Europa som veteras då utav bland annat Polen och Ungern. Det paketet innehåller förstärkning av EUs yttre gränser, omfördelning av asylsökande mellan olika länder. Det finns också förslag på att man ska kunna få sina asylskäl prövade innan man företar den där farliga resan över Medelhavet. Det är någonting som jag också tillstyrker. När det gäller NATO och EU så kan man bara konstatera att av EUs nuvarande 28 medlemmar är 18 stycken medlemmar i NATO. Så risken för att vi skulle börja bygga ett europeiskt försvar, vilket är på något sätt en omöjlighet. NATO har i 70 års tid ägnat sig åt samövning och samordning, tekniskt, taktiskt, organisatoriskt och så vidare. EU skulle aldrig hinna i kapp, och det skulle vara att uppfinna hjulet en gång till. Däremot finns det delar i det här där unionen då kan spela en otroligt viktig roll. Och det finns nu till exempel projekt som kallas för Military Schengen, alltså möjligheten att snabbt föra militära förband över medlemsstaternas gränser. Det är en fråga som EU hanterar, och det arbetar vi nu tillsammans med NATO på att försöka förverkliga. Vi tackar för de svaren och vi tackar för de frågorna, och vi tackar framförallt Märta, Helene, David och Allan. Varm applåd! Vi hoppas att de som räckte upp händerna i början när vi frågade om de inte riktigt visste vad de skulle rösta på har i alla fall hittat minst en kandidat här ikväll, och att ni har blivit lite klokare. Det roliga fortsätter faktiskt redan imorgon på samma plats, på samma tidning, på samma paddis. Samma tid, 17.00, ni är varmt välkomna åter då. Det blir inte de här tyvärr som återkommer, utan det blir Centerpartiets Magnus Thulin, Sverigedemokraternas Jessica Stegryd, Feministiskt initiativs Hemi Gomez och Vänsterpartiet Anna Syssner Rubin som kommer. Om de får samma frågor, det får vi väl återkomma till, kanske. Får vi se om det heter till lika mycket då. Ja, då får vi se. Stort tack för att ni kom till Almedalen. Välkommen åter. Rösta! Tack. And we're out.